Välkomna till Öckerö i Bohusläns södra skärgård. Öckerö kommun består av 10 öar med en bofast befolkning på 10 000 invånare. Och här finns folkdanslaget Öagillet. Och det är vi som nu ska framföra ett dansspel som handlar om den miljö som vi härstammar från. Vi vill skildra gångna tiders förutsättningar för öbons försörjningsmöjligheter, vilket i huvudsak bestod av fiske. Vi har också tänkt oss hur det var hemma, där framförallt kvinnorna fick ta hand om det mesta. Man kan väl påstå att fiskarhustrun fostrades till självständighet och beslutsamhet. Fisket bedrevs ju i huvudsak på havet, långt från hemmet. Det var oftast närmare till utlandet än till hemlandet, så det kunde dröja länge innan fiskaren fick träffa sina kära. Danserna vi dansar är bohuslänska, men vi gör inte anspråk på att dansa dem som de är upptecknade, utan vi dansar dem på vårat sätt med vårat kynne. Detta medvetna om att danser såsom språk och musik har sina dialekter. Vi är inte i huvudsak klädda i folkdräkt, för vi kan nog säga med bestämdhet att folkdräkten inte var i var mans ägo. Det var ett fattigt samhälle där ögon levde. Göran Grönlund, aktiv medlem i Öagillet här ute på Öckerö. Nu får du berätta lite om sällskapet, hur många ni är och vad ni gör. Ja, vi är ju ett 80-tal vuxna medlemmar och 140 stycken barn som håller på med dans. Och vi har på i cirka 8 år. Och vi har ju tänkt här att framföra ett spel här nu med anknytning till fiskelivet. Det är alltså ett dansspel med ganska mycket sociala undertoner. Det handlar om verkligheten här ute i skärgården. Ja, det är meningen att vi ska illustrera då framförallt fiskans situation. Han var ju länge borta. Han hade ju närmare till England än vad han hade exempelvis till hemhamnen här i Bohuslän. Och han hade med sig hem intryck från deras kultur. Bland annat så har ju det påverkat våra danser här i Bohuslän och även våra musik. Ni ska alldeles strax här dansa en dans som handlar om när fiskarna återvänder efter många och kalla månader till sjöss. Då har de inte med sig bara presenter till sina väntande kvinnor utan annat också. Ett språk som är helt nytt.
Ja, vi har i vårat ömål väldigt många engelska ord. Exempelvis så kallar vi en platteka här ute för Dore, som kommer utav det engelska Doris, som är en engelsk platteka och som användes vid backafisket. Och vi har till exempel fiskmosen, kallar vi för gale, efter engelskan seagull. Kom hon sillen på spänn.
Thank you.
Lasse! Här går Lasse! Thank you.
ser ut. Jag skulle vilja ha lite hjälp här. Är det något tungt? Ja, vi skulle ha två. Vi får lite folk som ställer upp två. Får in två det, va? Då ska jag åka. Det är det du menar. Kan vi ställa upp på dem? Riva och riva.